Ja, du tittar på TV4-nyheterna live. Många kanske känner att sommaren inte har kommit till Sverige än. Men faktum är att hösten faktiskt redan är här på vissa håll i landet. Jag är med vår meteorolog Leon och nu får vi reda ut det här. Var har hösten kommit någonstans? Ja, det är ju inte på så många ställen över landet utan några fjällstationer, till exempel Tarfala. Och 1 augusti är ju det datumet som hösten först, alltså tidigast, kan anlända landet. Och det är det som har skett nu. Om vi ska visa var hösten har kommit någonstans. Mm. Det är som sagt längs fjälltrakterna i Norrland. Så vi har några områden här det har varit hösttemperaturer under längre tid. Och därför har hösten kommit hit också. Det är alltså de här gröna. Ja, precis. Här. Mm. Och på många andra håll så är det fortfarande sommar. Och det är en lång sommar kvar vi har. Så ännu inte hoppet ute. Vad innebär det då vad som är höst och vad som är sommar? Ja. För att det ska bli höst så måste medeltemperaturen ligga under 10 grader 5 dygn i sträck. Och det är tidigast 1 augusti som hösten kan anlända då. Så det är det som har hänt de här fjällstationerna. Och värt att nämna är att Tarfala fick ju sommar först 25 juli. Och det blev höst redan 1 augusti så de fick ju bara en veckas sommar. Man får vara glad för det man har helt enkelt. Men på de här platserna där det redan har blivit höst, kan det bli sommar igen om det blir så att det blir varmare temperaturer? Nej, det kan bli sommartemperaturer igen förstås. Men då, man kan inte ta tillbaka hösten när den väl har kommit. Så där har det blivit höst nu och där är det höst. Är det här normalt eller när brukar hösten komma skulle du säga? Ja, alltså det är inte ovanligt alls att fjällstationerna börjar med hösten förstås. Men det är, under augusti så kan vi tänka oss att hösten faktiskt anländer stora delar av Norrland, i alla fall inlandet. Men fjälltrakterna, eller vad heter det, kustlandet får ju vänta en bit in till september först. Och det är först under senare delen av oktober som är kring Vänern och även kusten längs i söder som hösten anländer. Så ganska normalt får man ändå säga att det är? Ja, hyfsat normalt. Det brukar komma i mitten av augusti egentligen. Så 1 augusti är väl lite tidigare än normalt får man väl säga. Och på en av de ställena som det är höst har vi med oss Anders Sandström som jobbar på Sylarnas fjällstation. Och Anders, känner du av någonting av att hösten har kommit till dig? Jo, man ser det på morgonen ser man det. Det är otroligt vackra morgnar. Det är klart och skönt på morgonen när man vaknar och går ner till jobbet. Och de som vaknar i tältet märker att det är friskt ute. Och ända fram till lunch så brukar det vara klart och fint väder. Sen kommer in lite moln. Så det är typiskt höstväder. Så att det märks av. Du låter inte helt missnöjd måste man ändå säga. Nej men precis, det är ett fantastiskt jobb här uppe. Vi har öppet ända fram till sista september och hösten är jättefin och vår till fjällen så jag rekommenderar alla att komma hit. Vi ska se, vi har en bild från dig här, vi ska visa också hur du ser ut. Det ser väldigt, väldigt vackert ut måste man ändå säga. Kan man se några hösttecken någonstans? Är det några gula träd eller har löven redan fallit? Stationen ligger ju ett par hundra meter ovanför trädgränsen så jag har ganska långt innan på träd. Växtligheten ser man inte så jättemycket än att det börjar gulna av. Det gör det inte. Utan jag tror att ni har lite mindre snö på fjälltopparna. Men det är en kall fin natt och då kan det komma lite ny snö på fjället också längst upp. Om vi pratar lite mer, det såg ut som att det var ganska normalt att hösten kommer ungefär den här tiden. Kanske lite senare i augusti. Hur upplever du det? Jag har inte så lång erfarenhet av just den här fjällstationen, men jag tror att det ligger ganska samma nivå som tidigare år. Hur viktigt är det att ha koll på vädret när man jobbar på en fjällstation och veta när det är höst, när det är sommar och vilken temperatur som väntar? Ja, just gästerna som kommer till oss, de har två frågor. Hur långt är det till nästa station och vad ska det vara för väder imorgon? Så vi bevakar, personalen bevakar vädret varje dag och drar slutsatser och vet att men nu vänder vinden, nu kommer in kall luft, nu blåser det söderifrån, blåser det lite varmare. Så vädret, det är ju en absolut viktig fråga för oss att hålla koll på. Anders, häng med, vi ska vända mig till vår meteorolog Leon igen. Du såg bilden här, vad säger du om den bilden vi fick se? Ja, men det är väl strålande vackert. Jag menar att hösten har anlänt betyder inte att det är liksom gula löv vi ser utan sommaren kan ju som sagt göra en comeback. Man får inte säga att det är meteorologisk sommar men sommartemperaturer, absolut.
Ska vi kolla lite hur vädret kommer se ut nu då, så vi kan meddela gästerna på olika fjällstationer runt om? Ja, just vid fjällstationerna ser det väl lite risigt ut idag i alla fall, för vi har ett regnområde som ligger över norra Norrland. Lokalt mer oska, och i samband med oska kan det komma rikliga mängder regn. Det såg vi ju i Värmland häromdagen. Men annars söder om det här området så ser det ut att bli en dag med växlande molnighet, kanske någon skur över södra Norrland och kanske Svealand också. Lite värme har vi kvar också i Götaland på omkring 22, kanske någonstans 24 grader idag. Och till imorgon har vi nytt regn som kommer in från sydväst. Det är så här det kommer se ut de närmaste dagarna. Vi har regn som kommer in från sydväst, och mellan dem så finns det perioder med sol och tillfällig värme. Men imorgon i alla fall så ligger det i höjd med södra Norrland en varmfront med tidvis regn. Västra Svealand, Götaland får räkna med regnskurar lokalt med oska. Och det här regnet rör sig uppåt, kommer ligga över norra Norrland, norra och mellersta Norrland ska jag säga. Och en liten svans. Här ser det faktiskt ut att vara höstväder. Ja, det är, fast det är faktiskt inte hösttemperatur om man ska vara lite så. Men, ja, men 10 grader, absolut. Någon åsknall kanske här och var över södra Norrland och regnskurar norr om den här kallfronten. Men som sagt, värmen finns kvar här i sydost. Vad ser vi fram till på fredag? Nu börjar ju prognosen bli osäker eftersom vi tittar så långt fram. Men vi ser det som att det är stort regn som är på väg in från väster. Och precis framför den så får vi en dag med lite varierad molnighet. Ändå goda solchanser tycker jag. Utom över norra Norrlands fjälltrakter och inland. Där det munnar på. Och där det är höst. Ja. På vissa håll. På vissa håll, i fjällen. Jag vet att du är med en tittarbild som är väldigt vacker. Ja. Och den här från gårdagen, för igår var det nämligen partiell solförmörkelse som man kunde se från stora delar av landet faktiskt, för det var klart väder. Och det är när solen hamnar i, månen hamnar i jordens skugga, men inte helt bakom. Så därför ser vi den här blodröda nyansen med en liten partiell förmörkelse då. Den här är från Margareta. Den här fick vi också in från Yvonne Kronoberg. Så både man kan i Stockholm... zooma in så mycket, det är ju fantastiskt. Ja. Precis. Mycket fin bild. Vi har fått in många andra bilder också. Ja, vi ska prata just om det här med sommaren. För att om man tänker nu att nu är hösten redan här och så får man nästan lite stress. Mm. Samtidigt är det många som upplever att sommaren inte har varit så bra. Hur är det egentligen med sommaren som har varit? Nej, alltså, vad gäller temperaturen så har det varit ganska normalt faktiskt. Det har inte varit några extrema, både uppåt eller neråt i vad gäller temperaturskalan. Så därför har det väl känts ganska... att sommaren har varit ganska dålig, för det har inte varit någon lång värmebölja med bara sol och inga skurar. Så det har varit skurar som har följts åt efter varandra, och därför har folk upplevt att det har varit en kass sommar då, om man vill kalla det så. Samtidigt så har det inte varit något ordentligt regn förrän nu senaste veckan. I juli så har vi inte haft så torrt på, i Vadstena så har det inte varit så torrt på sedan 1955 ska jag säga. För där så undvek ju skurarna att passera. Riktigt torrt var det där, det knastrade i gräset. Men i Skåne och Blekinge däremot, där har det varit riktigt regnigt under juli. Så där har det kommit ungefär det normala, eller kanske lite mer till och med. Så... jag vet ju att förra året var det som varmast, eller rekorden slogs på många håll i augusti. Ja. Så det finns chans för värmen då? Det var till och med i slutet av augusti, den 26 augusti. Då blev det 32,7 grader i Norrköping. Det var ju extremt sent då, statistiskt sett. Men det vittnar ju också om att det finns en god chans för oss att få lite mer sommarvärme under senare delarna av augusti. Vi får inte heller inte glömma att det har faktiskt varit varmt i år också. 30,1 grader fick vi i Oskarshamn under slutet av maj. Men det är just under semestermånaderna det inte har varit någon värmebölja som folk är lite missnöjda över kanske.